Hej, ska vi kolla på ett sätt vi kan bli av med lite if-satser i ett terminalprogram, så här main-loopen. Så i exempelmappen finns det i klassesmappen, menu och sen i handler.py. Där finns ett exempel på hur man kan göra det. Och det är väl inte jätteavancerat egentligen, men det är lite så här när man är nytt och inte är med på det. Så som det funkar, att vi har bara skapat en klass, en handler. Det är ett typiskt namn för en klass som bara är till för att ha hand om själva huvudkoden, då själva vårt insteg till programmet vi har. Och här är då ett terminalprogram. Så tanken är den att man ska ha en funktion för varje menyval man vill ha. Och i den funktionen, eller metoden rättare sagt, sen de ska inte vara, behöver inte vara statiska, det är bara för att koden ska validera här som jag har det. Och i varje metod så har vi docstringen, och då tänker jag att docstringen ska innehålla den här lilla menytexten som förklarar vad det här menyvalet gör. Vi kommer använda oss av det värdet, eller den strängen där, för att skriva ut det. Så här i detta exemplet så har jag två stycken menyval. En funktion som kan användas för att om man då vill lägga till ett värde i en datastruktur och ett där man vill låta väcket. Det blir ett exempel. Och så här så då tar vi bara input och så gör vi inget mer. Så i vår konstruktor så har vi en dictionary som heter options. Där nyckeln ska vara själva inputen användaren skriver då för att göra sitt menyval. Så här då, om man skriver en etta, då är tanken att vi ska köra add value-funktionen, den där. Skriver man in en tvåa så ska vi köra remove-funktionen. Så, och så vidare. Så när man då utökar sitt menyval, eller sina menyval, då lägger man bara till här med då, oj, tre, och sen vad heter funktionen som ska anropas när man kör det. Så. Sen i själva main-funktionen, den som startar allting, main-metoden, här har vi en while-loop, ja, pågår för evigt. I den anropar jag en metod som ska skriva ut menyn, alltså då menyvalen vi ser. Och så den funkar, det är att den går igenom den här dictionary options och så plockar den fram metodnamnen vill den ha. Så här anropar vi get method. Så denna, här använder man get attribute, vilket är en funktion som tar emot ett objekt. I detta fallet tar det emot self. Och sen skickar vi in en sträng som innehåller ett metodnamn. Och här kommer då denna funktionen returnera en referens till den funktionen om den finns. Så om i detta fallet så loopar den ju igenom hela. Så då kommer den först köra med add value. Kommer den skicka in här som metodnamn. Så då hämtar den på self-objektet på den här instansen. Finns det en metod som heter add value? Ja, men det finns det. Den ligger där. Då returneras referensen till den metoden här. Och kommer då hit. Sen använder man ett av en modul som heter inspect. Och i den finns det en funktion som heter getDoc. Och det den gör är att den returnerar docstringen från metoden. Så då får vi ut denna strängen här. Så då slipper vi skriva menyn själva. Så då loopar vi igenom alla menyvalen och hämtar docstringen då för vad innebär att välja detta valet, så att säga. Och så bygger vi ihop det med en sträng som man då får menynyckeln och sen då docstringen. Och sen skriver vi ut hela den listan. Jag vet inte, skulle inte vara kommatecken där. Och då ska vi ut hela menyn. Och sen efter det, då ber vi input från användaren och här nu skriver du in en etta, tvåa eller Q. Och när vi gör det, då använder vi get method. Så här skickar vi då in menyvalet som gjordes. Så om du valde två. Nu ska vi se input.
Då skickar vi in get method där med method name. Nej, det här är nog inte helt komplett det här, men det var det här programmet. Eller gjorde jag det? Här ja, precis, nu är jag med. Kollar bara lite snabbt koden innan vi börjar här. Men så då skickar vi in då 1, 2 eller Q här. Get den i method name. Här kör vi då options och så använder vi inputen som nyckel. Så om vi skickar in en etta så får vi då tillbaka strängen add value, vilket då som används är att den ska leta efter den metoden på self, så returnerar vi den. Så här efteråt har vi då bara parenteser för att säga att anropa metoden som returnerades härifrån. Och här då kan vi göra våra val. Så det här är ett sätt att göra hela det här while loops-programmet utan några if-satser för att hantera vad användarmiljöer, utan allting baseras på den här dictionaryn och sen då se till att vi har metoder med docstrings. Så jag har kopierat den här filen, jag har ett litet exempel för den här videon. Där fortsätter jag med bankexemplet från genomgången. Eller account, så här är då en account-klass med balance, name, owner, interest. Vi kan ta ut pengar, lägga till och hämta ut balansen. Sen gör jag en bankklass som bara innehåller en lista. Och där kan vi lägga till konton och vi kan hämta konton. Det är det vi kan göra. Och i main här då så börjar jag med att skapa en bank. Sen i min optionsmeny så har jag nu menyval 2 och 3 för att skapa nya konton och ta ut pengar från ett konto. Så vi kan se, det här main-programmet har jag inte rört. Det ser likadant ut för vi hade den helt dynamiskt sköt sig själv. Print menu behöver jag inte heller ändra på för den sköt också sig själv. Den bara hämtar docstrings för allt man har då definierat här uppe. Så vi bygger på denna, gör det. Och samma med getMethod, den behöver jag inte ändra på. Utan det enda jag behöver göra det är att skapa metoder och lägga till dem här uppe. Så här är då en för add account och withdraw from account. Så för att när vi kör det så ser det ut så här. Python 3 main heter den. Då får vi upp denna menyn som då skapas här. Genom att då hämta docstrings och lägga ihop det med nyckeln här uppe. Om vi då lägger till ett konto. Cell 2, så kan vi med då se att Add New Account Bank kommer härifrån. Så då ska vi skriva in namn, spar 100 och det är jag som äger den. Och då funkar det. Så vi ska lägga till ett nytt menyval, tänker jag, för att se hur mycket pengar som finns på ett konto. Så börjar jag med att skapa en metod. Define Show Balance. Cell. Och då vad vill det ska stå i menyn? Då kan vi skriva show balance for an account. Och här vill vi ha name för kontot, så input name for account show balance for. Och sen gör vi self. Bank.getAccount. Här skickar vi name. Och då får vi tillbaka ett konto. Och här kan vi då göra print. Account.getBalance. Så. Och då behöver vi lägga till denna i vår options dictionary här uppe. Till 1. Och show balance. Så nu ska då automatiskt menyn utökas här, som vi då bara körde igen. Då har vi fått med vårt extra menyval här. Så det enda vi gjort, lagt till i den och skapat vår funktion. Allt vi gjort och sen sker det automatiskt. Så nu skapar jag ett konto igen. Så vi kör spar 100 A. Och nu kan vi då välja 1. Och då vill vi se balance för sparkontot. Och då hämtar den kontot och skriver ut balansen för det.
Det är väldigt smidigt sätt att skapa ett terminalprogram. Det är lite mer, vad ska jag säga, lite mer magiskt. Men det funkar ju väldigt bra, tycker jag. Det blir smidigt. Det är bara att utöka den, skapa metoder som sköter resten sig själv. Så det kan jag använda. Ni hittar den då i exempel, classes, menu och sen då handler-filen där. Ger ni exempel på sån här klass för att göra det. Det finns med en massa kommentarer som förklarar och länkar till funktioner i Amdometa och så kan ni läsa på om det. Det var allt jag hade. Lycka till. Hej då!